Kära jury och alla TV-tittare, det är fantastiskt att vara tillbaka igen. Och idag ska vi göra det helt omöjliga. Alla domare, ta er Rubiks kub och blanda den hur mycket som helst. Men Bianca, har du lust på en kub också? Jag vill också ha en kub. Du vill också ha en kub. Jag har en kub till dig, en lite speciell Rubiks kub. En kub från Norge. En kub som alla norrmän också kan lösa. En så här, en helt vit Rubiks kub. Är lite konstig, Bianca, men blanda den hur mycket som helst. Och David, är du förnöjd? Ja, jag är förnöjd. Okej, nöjd, jättebra. Och Alexander Bard, är du nöjd med din kub? Ja, det blir bra. Så. Helt säker? Ja. Ja, jättebra. Och så har vi självföljlig Bianca. Är du nöjd med din vita Rubiks kub? Ja. Ja, okej. Lite konstigt, men kanske inte så svårt heller. Och till sist, Lageyla. Hej. Lageyla, jag vill att du blandar kuben din extra mycket. Ja, okej. Ja, men vänta. Varför? Ja. Lyssna. Det här, det är en ledtråd. I want candy. Jag kom tillbaka till det, Alexander. Men David, för ungefär ett minut sen så blandade du din Rubiks kub. Och jag vill att du ska se för dig en stor analog klocka runt mig. Okej. Okej. Hvis jag håller din blandad kub så här, hur mycket är klockan? Klockan 12. Jättebra, David. Och här? Klockan 3. Ja, här. Klockan 6. Och här? Klockan 9. Och här? 12. Jättebra. Mm. Men hvis vi reser tillbaka i tid sånn som det här. Mm. Ja. Så är gubben helt lös igen. Tack. Men Bianca, du blandade också en kub. Den här vita kuben från Norge. Lite konstigt, lite dumt. Men om vi kan få ett lite annorlunda ljus här i studion. Så ser ni att den här kuben, den har också färger. Den har ultravioletta färger. Gott blandat av Bianca. Och med kun en hand och åtta rörelser. Kolla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nej. 8. Nej. Så kuben till Bianca också löst. Men Alexander Bard, eftersom du gav mig den här golden buzzer, jag har mycket lust att lära dig hur du kan lösa din egen Rubiks kub. Så ge Alexander Bard en stor applåd så kommer han upp här åt mig. Kom igen, Alexander! Det här vill jag se. Jättesnyggt att stå här, Alexander. Ja. Jättebra. Mm. Och allt du behöver för att lösa en Rubiks kub, det är en så här. En röd papperspåse. Okej. Okej. Alexander, kolla den här påsen, att den är tom. Ja. Ingen hemlig rum. Nej, det ser jättebra ut. Ja. Ja. Så tar vi din kub. Din kub och puttar ner i den här påsen. Ja. Okej, kan slippa. Ja. Jättebra. Kan du hålla din högra hand ut så här rakt ut? Så. Perfekt. Ja. Så håller du påsen. Ja. Jättebra. Så tar du din vänstra hand rakt ut. Ja. Ned i fickan. Så. Okej. Okay. Så skakar du försiktigt påsen och så gör du så här med höfterna. Försiktigt. Gör så här med höfterna, Alexander. Ja, försiktigt. Försiktigt. Ja. Looking good. Okej, okay, stopp. Stopp. Alexander. Ja. Kolla Alexanders ansikt. Kolla Alexanders ansikt när han nu öppnar påsen. Och tar ur det enda som är i påsen. Nej. Alexanders löser Rubiks kub. Ge en stor applåd! Tack så mycket, Alexander. Du kan gå och sätta dig. Men, Lageyla, du har blandat din kub hur mycket som helst. Ja, precis. Ja, är du nöjd? Ja, jag är nöjd. Jag förstår inte vad du säger, men jag är nöjd. Nej, men jag förstår. Okej. Okay. Den här kuben, Lageylas kub. Lageylas kub. Den ska vi inte lösa. Nej. Men vi ska göra något som är mycket, mycket bättre. Ja. Men då tränger vi en så här. En, jag vet inte vad ni kallar det här i Sverige, men en nästuk. Ja. Nästuk. En nästuk. Kommer ni ihåg den här ledtråden? Ja, candy. I want candy. Ja. Lageyla, kan du hålla dina händer så här? Jättebra. Tänk om vi kunde förvandla Lageylas blandade Rubiks kub. Kunde förvandla Lageylas blandade Rubiks kub
Inte till candy, men vad de kallar det i Sverige. You gotta be kidding me, man. Godis! Tusen hjärtligt tack! Jag satt ändå stilla här, jag tar den här. Alltså, vad är det som händer här egentligen? Alexander, vad säger du? Grejen är att du kom ju med någonting som är extremt trött och tråkigt i Rubiks kub. Och gör någonting helt nytt av det här. Ja. Någonting helt, det är det som gör din grej så jävla speciell. Jag satt ju och stirrade på nästa. Verkligen tänkte vad ska jag säga när han byter. Men det var ju helt obegripligt. Och det är bara grej på grej på grej på grej på grej. Och allting är genomtänkt. Allting är nytt. Ingenting är trött och gammalt. Det är fantastiskt. Om man nu gillar magi så måste man ju älska. Ja, men det var någonting annat än magi. Jag måste säga, du är så kaxig, men jag förstår varför. Du är så bra. Like ridiculous, and I love candy. Ja, men det, alltså, du är genialisk. Alltså, du är en entertainer. Mm. Det här... Jag menar, så jag måste säga det igen, att vad är det för final? Men du förtjänar att vinna talang. Ja, men jag håller med. Och det man älskar med ett riktigt bra trolleri nu, men det är när det adderas oväntade grejer. Man tänker, nu är han klar. Nej, nu kommer det en vändning till. Och det är det man älskar med det här numret, Rune. This was so good. Otroligt.